det mandelmassa? Gillar du mandelmassa? Nej. Gör du? Jag gillar grädden. Man måste trycka bort. Grädden är hög. Mandelmassa. Jag brukar beställa med vaniljkräm istället. Nej, jag slutar på choklad. Jag håller på med så här. Jag äter en jävla grej. Jag ska sätta jobb och jag ser det. Förstår du, det är min. Jag fick rätt nu. Jag håller på. Är det något då? Folk brukar kommentera om att du alltid äter när jag filmar dig. Nej. Jo. Nej, han skriver på YouTube. Fan, den är tjock, sen här äter det enda han gör. Pizza, sallad, pizza, sockerkaka, kakor, bullar, tårta. Vad nyligen? Ja, men jämt, det är det ändå du gör. Vad tror du att det är bra? Nej, det är sjukt. Det kanske är där jag kommer äta när jag kommer ut. Jag har inte jag är på labit, jag är inte där för att käka. Jag tycker bärs sånt där. Du, är du klar eller? Jag är klar. Fett. Jag skickar bara grädde, jag säger. Du har grädde i hela facet. Hela var väl lite överdrivet. Lite ära där.